Superstjärnan Rihanna, 30, hävdar att fadern använder familjenamnet och utnyttjar hennes kändiskap och det varumärke hon byggt upp kring sin person för att tjäna pengar. Hennes far Ronald Fenty, 65, startade företaget Fenty Entertainment 2017. Problemet är bara att Rihanna redan varumärkesskyddat Fenty och använder det i flera av hennes egna företag och varumärken. Det mest kända är hennes sminkmärke Fenty Beauty. I stämningsansökan som nyhetssajten TMZ har tagit del av påstår stjärnan att hennes far och hans kompanjoner felaktigt utger sig för att representera henne i syfte att tjäna massa pengar. Hon ska vid upprepade tillfällen försökt få honom att sluta utnyttja familjenamnet men utan framgång. Nu har hon vänt sig till domstol för att få ett förbud mot honom att använda namnet i affärssyfte. Medan processen pågår så har Rihanna och hennes far fortfarande kontakt. De såg senast tillsammans i november när de firade hennes farfar Lionel Braithwaites 90-årsdag. I somras delade hon också flera bilder i sociala medier när hon, pappa Ronald och hennes mamma Monica var på Barbados.